Hej alla och välkomna till Indras TV. Idag ska vi prata Kamux som kom med sin Q4 i fredags. Med mig här är Thomas Westerholm, analytiker. Välkommen. Hej. Hej. Hör du, det var ju eländigt den här Q4. Mm. De kan ju inte på något sätt vara nöjda med det här. Vad hände? Berätta. Ja, alltså det gav ju i slutet av december en vinstvarning som visade att Q4 var betydligt sämre än bolaget själv och marknaden hade förväntat sig. Så det som hände var i princip att antalet bilar Kamux sålde helt enkelt motsvarar inte förväntningarna. Det vill säga under Q4 så marknadspriset på speciellt elbilar och dyrare bilar föll väldigt snabbt, vilket då minskade på marginalerna från bilarna och liksom ledde till att bolaget har ju sålt en del bilar eller en hel del bilar på förlust helt enkelt. Mm. Men det var just liksom intäkten från försäljning av bilar som liksom var det här problemet under Q4 och delvis också antalet sålda bilar. Mm. Så man sålde för lite och för billigt? I princip. Och i synnerhet de här dyra bilarna så sålde I synnerhet, för att jag menar under sommaren så speciellt elbilar, bilarnas marknadspris hade ju stigit väldigt högt. Mm. Så nu när du sålde dem ut till lägre priser så det äter ju upp på din lönsamhet. Mm. Men försäljningen för integrerade tjänster så den var ju riktigt bra. Och liksom även en liten positiv överraskning. Och det här syndes ju då speciellt i Finland och Sverige. Ja. Där man säljer mer elbilar. Men i Tyskland så bolaget gjorde igen vinst under Q4 och marginalen på bilförsäljning var ju inte alls så dålig sen som de här två övriga marknaderna. Mm. Men ändå så var det en minskande marknad i alla de här tre områdena, Sverige, Finland och Tyskland. Ja, helt ordentligt minskande. Ja. Det där, och sen jag menar det här justerade rörelseresultatet för Q4. Så. Ja, det var liksom minus 76%. Exakt. Det var ju väldigt dåligt. Men samtidigt så nu när priserna på de här bilarna har justerat sig så förväntar man ju inte sig något liknande igen. Mm. För att liksom, så du menar att det här är en engångsgrop? Exakt, att det är en engångsgrop. Och det, liksom, det ser vi definitivt positivt med det där resultatet. För att det fanns ju vissa, liksom, vissa risker att det skulle, liksom, på basis av vinstvarning att det skulle kunna finnas något liksom längre stående bakom det. Att det var svårt att se hur Q4 mitt i allt gick så dåligt för Kamux för att ännu under Q3 liksom rapporten så höll det ju kvar sin guidance för föregående året. Mm. Och det var ju endast 6 veckor före slutet av året. Ja, så kom det. Det var ju mitt av november vi snackade om ändå. Mm. Mm. Men just liksom väldigt, alltså marknaden för begagnade bilar har ju varit väldigt ovanlig. Mm, ja, den är svår för alla. Det är ju exakt, bara för Kamux, det är svår för alla. Precis. Om du tänker på liksom vad det hände i fjol. Mm. Liksom Ryssland anföll Ukraina. Efterfrågan för bensin- och dieselbilar föll ju snabbt. Marknadspriserna på dem föll. Efterfrågan justerade till elbilar och sedan i slutet av året så vill ingen ha elbilar. Ja, exakt. Konsumenten vill helt enkelt inte ha den, så det har ju varit en väldigt krånglig marknad och det gäller för alla. Men om vi tittar lite på helåret ännu då, så hur kan man säga om det? Q4 var eländig, men att helårsmässigt, hur klarar man det? Ja, alltså året började i princip bra. Mm. Att även trots att marknaden minskade så var ju lönsamheten ännu på en liksom relativt bra nivå. Men efter att Ryssland anföll Ukraina så lönsamheten försämrades ju mot slutet av året. Mm. Men omsättningsmässigt så lyckades man ju ändå. Men det är ju bra att ta i beaktan att liksom priset på bilarna har ju stigit. Mm, ja, så det är liksom mer i prishöjning och inte i antal. Exakt, alltså inte det är prishöjningar. Exakt, ja. Antalet följer ju ändå i Finland. Ja, nej, men vad är det här? Berätta om det här lagret nu. Man har rensat ut lite. Yes. Och har man det som folk vill ha och sommaren närmar sig? Ja,
sammanfatta lite. Ja, så för att sammanfatta så nu har ju Kamux just nu mindre bilar i lager antalsmässigt och samtidigt så liksom priset per bil är ju lägre. Ja. Och bolaget minskar ju helt ordentligt på storleken av lager här under Q4, vilket då ledde till en positiv eller väldigt stark kassaflöde från operationerna. Men det som bolagets ledning sa att liksom, köpmarknaden har ju blivit lättare för begagnade bilar. Mm. Delvis på grund av att efterfrågan är inte så stor som tidigare, men samtidigt så också på grund av att försäljning av nya bilar har ökat, vilket då liksom frigör begagnade bilar. Och det här möjliggör för Kamux det att bolaget inte behöver uppehålla ett helt så stort lager. Mm. Så man har rensat ut det som man känner att man inte behöver? Exakt, man har rensat ut det och samtidigt så nu när du kan köra med ett mindre lager så borde du stöda din lönsamhet sen igen. Mm. Hur är det med den här lageromsättningen då? Ja, lite... så, exakt. Alltså då Kamux listade sig så det var ju på en väldigt låg nivå. Mm. Eller lagret omsattes alltså väldigt snabbt. Mm. Men efter det hade ju försämrats. Ja. Antalet lagerdagar har ju ökat. Och ja. Det ökade också i fjol. Men nu när bolaget kan operera med ett mindre lager så det borde ju stöda det. Men samtidigt så... alltså, i helheten så det här är ju en sak som bolaget måste helt enkelt förbättra på. Ja. För att det har ju försämrats. Bolaget borde bättre lyckas liksom utnyttja hela sitt lager. Liksom över alla olika affärer det har. Mm. Att bolaget kämpar ju med den här liksom cross-selling. Det vill säga att man säljer bilar från ett land till ett annat och det är en sak var vi ännu ser potential att förbättra dem med. Just det. No, men det där, branschen är svår och det är utmanande för alla. Yes. Men Kamux har ju ändå stark balans. Mm. Finns det möjlighet här tror du att man kan köpa upp andra aktörer? Är det något som man tittar på? Jag menar, alla lider och Kamux sitter ändå på en hel del. Vad tror du? Jag visste att alltså, möjligheten finns ju nog att om man tänker på M&A så det har ju inte ändå varit en stor drivare i Kamux historia. Mm. Det har ju gjort ett förvärv, det köpte upp en affär här i Finland. Och no, så vitt vi vet så väldigt billigt dessutom att nästan för lagerpris. Mm. Så där finns det möjligheter och ifall Kamux gör det skulle vi säga att det görs på grund av att bolaget lyckas köpa upp billigt lager, lyckas utveckla sitt liksom affärsnätverk. Mm, mm. Speciellt kanske i Tyskland för att där är bolaget ännu så litet. Men i Finland så är det kanske inte liknande derivare då nätverket redan är så stort. Ja, precis. Men det är kanske den där primära orsaken varför vi skulle se Kamux göra M&A. Men samtidigt så det är ju inte kanske lika vanligt att växa genom företagsförvärv hit till begagnad försäljning som i försäljning av nya bilar. Och, ja, precis. Exakt. Men att om man tittar då på de här olika länderna så Tyskland visar nu då, man visar att man kunde få ett lönsamt kvartal igen. Men vad är det som är så svårt att få denna verksamheten lönsam i Sverige? Nu var det ju två nya butiker under 2022. Var det Kalmar och Nyköping? Ja. Och förstås kostar det, men jag menar överlag, vad ska man göra för att få upp den lönsamheten i Sverige? Det är en väldigt bra fråga, för att om man kollar på själva marknaden så det borde ju strukturellt inte finnas en orsak varför Kamux inte kan vara lönsam dit. Att liksom bilförsäljning enligt det finska autoalan tiedotuskeskus är ju även mer lönsamt i Sverige än här i Finland. Ja. På basis av liksom return on invested capital, det vill säga om avkastningen du kan göra på investerat kapital. Mm. Men det omfattar ju då också försäljning av nya bilar. Men om du kollar på Riddermark, det lyckas ju uppehålla väldigt hög lönsamhet. Mm. Så det som jag skulle tänka mig är att Kamux måste förbättra sitt brand i Sverige för att öka lönsamheten dit. Men en annan orsak
skulle jag tänka mig, är personalomsättning. Mm. Att det är något man måste förbättra på. Och det skulle jag kunna se som en sak som liksom håller tillbaka lönsamheten i Sverige. Just det. Och just för att Kamux är ju redan så stor där, att en av de fem största försäljarna av begagnade bilar. Mm. Och bolaget gör ju 300 miljoner i omsättning där. Så man måste helt enkelt lyckas bättre där. Och ja, samtidigt så ifall det lyckas skala upp sin lönsamhet i Sverige, så det är ju en drivare för klart bättre lönsamhet. Ja, ja, så det är helt klart en springande punkt som man måste ta tag i. Exakt, exakt. Ja. Om man tänker på Kamux sådär finansiella mål, man är väldigt långt ifrån det nu. Man är väldigt långt, ja, exakt. Alltså marknaden har ju förändrats. Mm. Och då i början av 2021 så visst var ju, såg ju världen ganska annorlunda ut. Mm. Men samtidigt så vet jag inte, var det optimalt att börja liksom starkt försöka liksom växa. Mm. Bolaget hade ju som mål att liksom öka omsättningen med ungefär 20% per år och uppehålla en lönsamhet eller EBIT-marginal på 3,5%. Mm. Så i båda målen har man ju misslyckats. Mm. Men samtidigt så det finns ju en viss liksom, det finns ju inte lika mycket begagnade bilar ute på marknaden på grund av den låga försäljningen av nya bilar. Mm. Så var det då optimalt att börja liksom försöka växa väldigt ambitiöst då? Mm. Mm. Eller skulle det ha varit mer optimalt att liksom växa mer, ha bättre kontroll på sin tillväxt och samtidigt se efter lönsamheten? Mm. Men det är ju där man sätter sitt fokus nu, sa bolaget, på den här lönsamheten. Speciellt för i år, men, ja, men får se vad det där nya finansiella målen kommer vara. Ja. För att bolaget sa ju att i början av 2024 ska det ge ut nya finansiella mål och en ny strategi. Och det är en ganska passlig tidpunkt för att i början av sommaren nu så ska ju bolaget få en ny vd, Tapio Pajuharju. Det kommer bli väldigt intressant, för att jag skulle tänka mig att Tapio kan hämta nya liksom synvinklar till Kamux business helt enkelt. Mm. För att om du tänker på Kalliokoski, han har grundat bolaget, lyckats få det upp till den här punkten, men samtidigt så han har ju varit vd sedan 2003. Jag skulle tänka mig att han börjar ha slut med idéer. Och nu börjar det en ny verklighet liksom komma till mötes. Ja, men om man sen tänker, vi får ju se då vad det blir för strategi och de finansiella, för nu guidar man ju väldigt brett, eller liksom det blir väldigt vagt, eller vad är din synvinkel på guidningen framöver? Att på basis av det känns det som att bolaget har nog väldigt dålig synlighet för i år. Ja. Men det har ju samma tema ser man ju på konkurrenterna också. Det gäller alla. Överlag så en krånglig marknad gäller alla. Ja. Mm. Alltså, men sikten är dålig för samtliga kan man säga. Exakt. Men sen kommer ju som sista fråga ännu då, att är det här en fungerande affärsmodell överlag? Det är svårt att säga det här i det här marknadsläget, men är det? Vad är din spontana? Nu är det ju definitivt en fungerande affärsmodell. Men visst så, det som man måste ge med är att liksom marknadsomgivningen har blivit mer krånglig än vi skulle ha förväntat oss ett år sedan. Att om du tänker på lågt konsumentförtroende, ökande räntor och möjligen liksom brist på begagnade bilar. Mm. Så visst, det är ju väldigt svåra teman att tackla. Men samtidigt så Kamux är ju ännu lönsam. Mm. Alltså bolaget har varit genom historien lönsam. Har en bra balans, balansräkning. Alltså, vi ser ju att potential finns, och liksom, trots att marknaden är svår, så den är ju ännu krångligare för konkurrenter som nödvändigtvis inte liksom lönsamma och försöker växa snabbt eller har försökt. Det kan man ju se på till exempel Cazoo, Aramis, som nu försöker liksom också satsa på lönsamhet helt enkelt så att liksom kapitalet inte tar slut. Mm. Mm. Ja. Och samtidigt så skulle jag också säga att liksom
den här svåra marknaden, så den är ju krångligare för småspelare. Mm. Som liksom kan ha en hög skuldsättningsgrad, och tänk dig ifall värde på deras lag kommer ner på samma sätt som för Kamux här under Q4, så du kan ju hamna i en väldigt svår situation finansiellt. Mm. Så definitivt skulle jag säga att liksom den här krångliga marknaden leder till konsolidering även inom den här industrin. Just det. Bra att avsluta där. Tusen tack, Thomas, för alla de svaren.